Hej och välkommen till kursen Algoritmer och datastrukturer. Och så här ser det ut när ni kommer in på studentportalen. Och det viktiga här är ju då att man ser att vi använder oss av Studium. Och är man redan inloggad då kommer man hit och så får ni upp era kurser. Ni kommer inte ha så här många antar jag. Och väljer då Algoritmer och datastrukturer. Och man kan väl säga att den här bilden sammanfattar väldigt mycket av den här kursen. Här kan vi ju se då de olika veckorna. Vilka kapitel i boken som är tänkta att ni tar er igenom under vilka veckor. Och vilken examination som är kopplad dels till de olika veckorna men även vilka delar i boken. Och det som är speciellt här då, det är ju då labb 1 som behöver lämnas in senast den 3 februari för att du ska behålla din plats på kursen. Om du inte lämnar in innan den 3 februari, då tolkar vi det som att du medger att vi avregistrerar dig. Och det är också en fördel, för det gör att du kan söka kursen vid ett annat tillfälle. Om du inte blir avregistrerad, då får du inte söka den vid ett annat tillfälle. Så ska du inte läsa den nu, då är det bättre att du kan söka den vid ett annat tillfälle. Och kursen examineras genom 4 labbar. Där de 3 första är inlämningar av kod och eller rapporter. Och labb 4 har 2 delar. Den första delen som är en inlämning, individuell. Och så nästa är att ni opponerar på en annan students inlämning. Och så avslutas kursen med en tenta. Och det är då en hemtenta som blir tillgänglig den 21.3 klockan 13. Och så kan ni jobba med den fram till klockan 17. Och efter 17 finns det inte längre någon möjlighet att lämna in tentan. Så se till att ni är ute i god tid där. Kurslitteratur. Och om ni behöver kontakta mig, det är jag som är Thomas Einefjäll, eller våran administratör då, om det är någon mer sådana frågor. Men har ni en fråga om kursen, då är det bättre att ni ställer den via kursens forum. För om ni undrar någonting, då finns det med all säkerhet flera andra som också undrar. Och här har vi redan kommit in en fråga om första labben. Och här kan man då välja om det är så att man inte vill gå in här och titta hela tiden om det har kommit någonting nytt. Då kan man välja att prenumerera på det här forumet. Det betyder att om någon gör ett inlägg så får ni ett e-postmeddelande om det. Och vill ni göra ett inlägg så klickar ni på skapa tråd. Annars sammanfattar ju den här bilden ganska väl, kursen. Och så har vi då en studieplan här ute i vänstermenyn också. Och klickar man då på en enskild vecka så är det en kort beskrivning av vad vi tänker oss att ni gör under den veckan. Och länkar till inspelade föreläsningar. Och de har inte jag gjort utan de är från förra gången den här kursen gick. Och så finns det en länk till laboration 1 här också. Det finns ju också här ute i vänstermenyn. Och den beskriver då när är deadline för den här. När tänker vi oss att ni ska ha gjort den. En beskrivning att ni ska göra den individuellt. Vilket betyg kan den ge. Vad är det för uppgift? En beskrivning. Lite filer ni ska ladda ner. Och lite att man ska anteckna lite resultat av det man gör. Vad ska ni lämna in för någonting? Och vad tittar vi på när vi betygsätter den här? Och sen här nere gör ni en inlämning då. Eftersom det är filer ni ska lämna in så hittar ni dem på er dator helt enkelt. Har ni någon kommentar ni vill skriva till oss som rättar så kan ni skriva den här. Och så väljer skicka. Och så är det så för varje vecka helt enkelt bara.
Och sen längst här nere så finns det några genvägar då. Alltså här finns alla inspelade föreläsningar samlade. Och här finns all examination samlad. Så än så länge kan ni till exempel då inte se tentan då. Men det står en liten beskrivning av den då. Och labb 4 som är lite speciell, den syns inte hela här utan den får man klicka på då. Och då kommer det vara så att säga att ni kan lämna in den fram till 10 mars. Och då sen den 11 mars så öppnar den här granskningen och ni kommer automatiskt tilldelas någon annans inlämning. Och då har ni då fram till 24 mars på er att göra er opponering. Och så här är då uppgiften för den. Vad har vi mer vi kan prata om? Ja, det kan ju kanske visa det. Det kanske inte var helt intuitivt. Det här fanns det ju inte som i de andra längst här nere man skulle göra inlämningen. Utan för att göra inlämningen här klickar man på fråga 1 här då. Och då kommer den här och så kan ni bläddra i din dator. En annan sak är väl att ta upp vad har studenter tidigare på den här kursen sagt i utvärderingarna då? Och då fick den här kursen våren 18 ett ganska bra betyg. 3,4 av 4. Problemet är att vi har 19% svarsfrekvens. Det är alltså en väldigt liten del av studenterna som har valt att fylla i utvärderingen. Och det gör ju att det är mycket svårare för oss att dra slutsatser från den. Och vi har fått några fritextkommentarer men de säger lite olika saker och det är ju då en student av alla här som tycker en sak och en annan student tycker någonting annat. Så den har inte gett oss något bra underlag för att göra förändringar och förbättringar. Så vi hoppas verkligen att ni tar den möjligheten och säger vad ni tycker. Så det som har gjorts om då, eller gjorts om, när jag nu håller kursen, det är mer dels har vissa labbar gjorts om och dels har jag försökt att göra instruktionerna väldigt tydliga. Ja, har ni några frågor, funderingar, ställ dem på kursens forum. Vill ni inte göra det av någon anledning, skicka dem till mig istället via e-post. Och så kommer jag svara på dem via kursens forum utan att säga att de kommer från er. För att alla andra också ska se svaret. Så länge det inte är en väldigt specifik fråga om till exempel en labb. De bör ni inte ställa kanske på kursens forum. Förutom om det är att ni inte förstår instruktionerna. Alltså ni bör ju inte lägga upp någon dellösning och liknande. Utan det är ju tänkt att alla ska kunna göra de här själva. Varmt välkomna och lycka till!